komma på Kungsgatan i 10 minuter. Ingen har anmäl mig! Hans jävla skit! Woo! Sista finalplatsen, det är min! Woho! Jävligt dålig karma kan jag tala om för du kommer att få för det här! Fy fan! Jag går inte rösta på dig, det kan du jävlar i mig skriva upp!